keep the ball in. Det kommer att ta det med sig i det här. Vi får nog börja bromsa med båda dagarna. Han har tagit in det på det borta. Vi vilar för jag har Jocke långt ut i båten där och det går vägen. Vi kör det ner. Han har väl möjligen på den andra platsen.